Jag har en fråga som hänger på det här. Share of voice. Certain categories need lower share of voice and still grow. How much lower, to give a few examples? 5% or 50% lower? Alltså, grundekvationen är ju samma att du behöver ha extra share of voice utöver din share of market. Sen visar det sig att det finns ju en del så här hävstångseffekter. Till exempel, är du ett smalt eller nytt varumärke så får du större effekt på din extra investering i share of voice. Av två skäl. Det ena är att är du ett nytt varumärke så är din share of market väldigt låg, vilket gör att tillväxten proportionellt sett blir högre. Eller är du nischad så har du lättare att hitta dina kunder. Omvänt så är du ett väldigt stort varumärke så får du också bättre avkastning. Och det bygger ju snarare på att du har availability, att du finns tillgänglig att köpa. Det är lätt att hitta dig och jag kan konvertera denna insatsen till insatser. Dilemmat om du ligger i mitten, du har liksom antingen får du välja att fokusera eller att det står det liksom klassisk porter konkurrensstrategi i det hela. Och sen finns det en del andra parametrar som handlar om som köpsituationen, men är det en prenumerationstjänst då får du ju mer liksom, långsiktig kundrelation, potentiella intäkter via den typen av insatser. Så hävstången blir större där. Och samma sak gäller liksom, hur ser liksom köpsituationen ut och ett antal andra parametrar. Så det finns ju en grundekvation att investera mer, men vissa har det lite lättare att få avkastning beroende på den situation deras produkt eller tjänst eller varumärke befinner sig. Och då är ju frågan så här, 5% eller 50%. Det är nog inte helt jättebra att vara 50% mindre än den kurvans lutning. Share of voice, share of market-kurvan är ju en linjär kurva. Men de tar också även upp i den här boken, men som är baserad på gammal forskning med John Philip Jones, som då heter Advertising Intensiveness Curve, att den är lite avtagande för stora märken, för de har det lite lättare. Men det innebär att du behöver inte ligga uppe på den linjära kurvan, utan du kan lägga dig på den avtagande kurvan. Men att dra ner dig själv med hälften, då är du i farozonen, för det innebär att dina konkurrenter har mer kontakter med dina köpare än vad du har. Och får det här pågå över tid, då ställer du dig i ett väldigt farligt läge. Det vill säga att du har alldeles för låg share of voice, även om du är stort med varumärke, för att kunna försvara din marknadsandel. Så på 6 månader upp till något år så kan din marknadsandel nu börja falla. Och det är oftast vad företag upplever. När de har tystnat med sin kommunikation i början händer inte så mycket. Man tycker att det blir jättebra. Man får också bättre return on media investment på det man gör. För man har dragit ner budgeten, man har inte lika många. Det är inte mycket spill skulle många säga. Och alla känner sig jättenöjda och jätteglada. Och så går det ett halvår eller ett år. Och sen börjar rapporterna komma in på marknadsandel och så vidare. Och då börjar man märka att vi håller på att segla åt fel håll. Så att, måste du gasa igen. Ja, då måste du gasa igen och då har du förlorat mark. Så då måste du gasa ännu mer. Så att det är inte ett smart sätt att kontinuera. Alltså inte ens att bara bibehålla sin nivå. Att dra ner för mycket på din reklaminvestering.